Det är dags igen, så vi ska be oss till Erik på EM Racing. Så det vi ska göra idag är väl att skrämma upp den, dra upp den lite effekt. Erik visar lite vad man kan göra i Link, hur man gör vissa saker. Labba lite med shift cuts, lägga in ALS, koda lite på min sån keypad som jag har. Och ja, allt roligt man vill ha på en bil. Som sagt, jag har kört med typ 550 häst. Jag tror inte jag kommer gå över 1000, utan det kommer nog bli runt typ 800-850 kanske. 1000 i motorn. Bilen redan är mappad, så kollar han över mellanregistret så att ingenting. Jag har ju kört 500-600 bil, så vill han bara kolla så att allting sånt är helt grönt. Sen kommer vi väl rampas upp, laddtrycket, 2 bar har jag sagt att jag vill ha. Jag kör ju även med en surfplatta i bilen, så jag kommer visa er det. Den kör ju med en hand till, vad ska man kalla det, med ett 2-uttag. Där sätter man i en logg, och kan du välja vilken logg som helst som supportar skicka signal till en padda typ. Så du är inte låst till en viss typ av styr i paddan, utan du kan välja olika. Jag kör med MX-Link. Så kör jag Real Dash i paddan då som app. Och den ska du kunna programmera layouter och allting sånt. Men jag har bara en vanlig layout som redan är klar, men man kan koda om allting nu. Men jag tänker att vi kan visa det sen när man har mappat klart bilen, så får vi se lite vad det är. Det är ganska nice, man kan ju som sagt göra väldigt mycket med det. Det är bara att man måste vara duktig på att koda. Ja, eller veta hur man lägger in layouts. För det går att köpa färdiga. Ja. På en. Nu var det jävligt fint. Det var nog lilla vampen. Det är fan fin kurva alltså. Det är ju typ, den här effekten är ju typ en standard på en Z 1,6 i laddtryck. Den är ju helt smid med andra kammar och turbo och 10 TNT kom. Så det är högkom. Sen är det GS1-kammar 269. Vi drar den till typ 7,5 tror jag vi drar den till. Det är det som är fördelen nu när man kör 8 HP. Om vi kan få in växlingarna så kommer det ju aldrig tappa som det gör när du kopplar med en bil. Utan det är bara slita i dem hela tiden. Ännu lägre.
inte eller? Jag ska fylla på lite. Vadå? 620. Det är fortfarande 1,1 men nu drar han ett vallstopp som var 7,5. Han drog den till typ 7 innan. Så på 1,1, 6,7 på normen. Vad hoppas du få innan vi kommer hem idag? 850, det är 1000 i motor. Det hade varit kul. Eller kul, vi har haft 1000 på normen innan så det är så här, men alltså det är 850 kommer rita på lika bra som det gjorde innan. Det räckte med 550 också. Men det är en smidig motor, då vill man se vad det går. Och med den här turbon. Ja, verkligen. Man märker också nu när det är lite svalare ute. Men det var nära 30 grader sist och nu är det väl 9. Ja, det är kul att vara här. Erik är duktig som fan med. Han är jävligt noggrann här. Ja. Så lämnar ingenting halvdant. Stora mappen. Oj. Du ser så söt ut med dem. Det är hans sons va? Asfalt. Vad sa du? Jag tror det är hans sons. Ja, det lånar någon. Får du säga tack så mycket. Woho! Scheisse, vad hände där? Vad fan hände där? Ja, det var det glöder. Det var genröret. Va? Det var genröret. Ja, det var det glöder. Jag tror aldrig jag släckt det. Nu blir Erik tokig. Fan, han inte trycker. Matte, du är skyldig han en ny tv. Ja, får lösa det. Han kan ju ta en av sina 15 datorer annars. Japp. Är det där Astons eller? Ja. Tack Aston, säger man, Mattias. Tack Aston. Men bygga ett expansionskärl, frågan är om det räcker med att sätta det här. Tror du det? Eller så man behöver dra upp det där uppe. En liten snabb uppdatering om vad som är nytt från Link. Det har kommit och släppt nu en ny Dash. En Dash som egentligen påminner om den tidigare MXG Strada men numera light. Och den är byggd för att det ska vara billigare att kunna köpa en Dash till sin bil. Så den här Link-dashen är ett samarbete de gör med Aim Dash. Och sen i sin tur så kan den här dashen sättas i flera olika setups. Precis som Mattias filmade tidigare så har ju han en separat padda som han styr med en OBD-sändare som
ta en Cambus-signal från sprutet, så är det här i princip liknande sak, fast du har ju först och främst en helt annan design. Du har ju en dash som är mycket proffsigt, så här, man brukar sätta den i sin instrumentpanel och sådär. Den är ju direkt på Cambus-systemet i bilen, så du kopplar in dig här bak med det. Sen har du även så att du kan koppla in analoga inputs, vilket innebär att du kan bland annat ha blinkers, Helios halvljus, du kan ha oljelampa, vattenlampa, bränsle, ja men när det ser ut på soppa och lite sånt. Den här finns ju både i en raceversion och en streetversion, så ska du köra gata så finns det ju den som är mer lämpad till exempel med blinkers och lite sånt här. Mycket billigare än det tidigare som de har och säljer, mycket för att inputs är lite färre. Så det som ingår med är kablage till det som du kan koppla på dig. Så den här är ju en färdig att stoppa i där bak. Och sen kopplar du på det med Cambus bland annat. Sen kan du koppla in GPSen i den GPS-modul. Så ja, just du får varvtider eller hastighet. Ja, men så det är en väldigt smidig liten dash. Perfekt om du kör en bil på bana och kanske har ett styrsystem som du inte har kopplat in till din dash överhuvudtaget, så den används ju inte. Majoriteten idag kör ju väldigt mycket Cambus-system, så det är ju ett väldigt bra alternativ om du inte är beroende av att skicka in så mycket analoga inputs eller digitala inputs för den delen, eftersom att mycket idag skickas direkt via sprutet, och därför tycker jag det här är ett väldigt bra alternativ. Du och komplement. urladdade surfplattor. Ja, den här laddas ju inte ur som en surfplatta heller direkt. Och nu under Black Friday så kommer Link SU ha Black Friday-erbjudande mellan 3 och 28 november. Och vi kommer också ha det på vår hemsida. Det finns i 7 tum denna, och det finns ju massa andra dash också. Så det som egentligen är den stora skillnaden kontra den tidiga versionen är att det är 4 analoga inputs istället för 8. Du har ingen digital input eller RPM-inkoppling i den här, men som sagt, många använder ju Cambus idag. In och kolla läget. Så tänker jag att vi går vidare till hur det går på mappningen. Vi har nått effekten. 838 på naven och 854 i vrid. Mer så behöver jag inte ha. Jag kan knappt köra nu ändå. Så det där kommer skjuta på något jävligt, det vet jag. Det är inte alls samma sak att köra vanlig manuell som det är mot HP. För tappar du aldrig något vrid typ. Tappar man vrid lite millisekund alltså. Matar ju bara. Ja. Alltså det blir inte samma som att friväxel lägger i en ny växel, utan det är ju millisekunder som den bryter tändningen då. Så nu ska vi se om vi kan få in lite shift cuts. Grannarna gillar inte det, för det brukar smälla och låta jävel när man gör det. Så han har skickat ett sms, så vi hoppas att vi får tillåtelse. Det är inte 84 decibel eller vad det är. Det är nog närmare 97. Det gör man ju för att... Ja, varför gör man det, Erik? Varför lägger man in shift cuts? Därför att få ner vridmomentet mellan växelbyte. Så då gör vi så att man kan göra på flera olika sätt. Man kan... I grund och botten så måste du bryta tändning för att det här ska kunna ske, för att det ska gå fort. Och det vi gör nu från växellådan med Turbolarmix styrsystem, det är att vi skickar en signal till Link över Cambus. Då får vi en signal eller en analog 0-5 volt signal som vi kan göra lite vad vi vill med. Vi får feedback när vi drar för att växla. Det vi gör med ECU i det här fallet är att vi bryter tändning. Och vi rör inte bränslet, utan vi låter det vara kvar för att det ska bli lite fränt. Med lite flammor och grejer och smällar och allt man vill. Så man kan göra det mycket mer diskret. Man kan ha det mycket långsammare för att verkligen bryta så att växeln går i, för att verkligen få ner vridmomentet. Men vi kör väldigt aggressivt just för att det är race. Är det skadligt typ för lådan att göra så här egentligen? Nej, så jag till exempel med mitt eget, jag har ju kört nu i 2 år och väldigt mycket effekt, och det verkar aldrig gå sönder. Det är jävligt snabbt alltså, det växlar brutalt fort. Så är den här också. Ja. Men om man kollar lite mer i originalapplikationer då går det ju långsamt. Liksom. Det bryter och lägger i. Man märker, ja, exakt. Man märker att den blir slö och går i. Men det här bara pangar ju i. Det blir ju alltså för att simulera en säcklåda egentligen. Vi väljer det. Annars går ju bilen väldigt lugnt och fint. Ja. Sen har vi ju alla olika program i växellådan för att kunna ändra det här. Det blir nice. Så då kommer den aldrig tappa typ vridmoment då, eller? Egentligen, det är så pyttelite. Alltså det går så fort så att du märker ingenting. Man märker ingenting. Nej, vi provar.
det går. Det är helt sjukt. Lite snabbare än manuell växling där. Det duger väl det där, va? Va? Det duger väl bra sådär, eller hur? Färdiga hos Erik. Klas-Erik. Riktigt jävla monster han skapat. Han är sjukt duktig på att mappa. Släpper ingenting som han inte är nöjd med helt enkelt. Vi har mappat in shift cuts, anti-lag, dragit upp effekten. Vi har även en keypad som man har kodat in vissa funktioner på. Bland annat typ logga, alarmreset och anti-laggen ligger också på den. Men jag tänker att vi kan visa dig när vi åker lite på gatan sen, så kan du få se hur shift-cutsen fungerar på landsväg. Så Gött. nu åker vi. Hej då. Nu åker vi. Här är min padda då som jag har kopplat upp med den själva blåtandsadaptern som jag skickar CAN-signal till. Så här har jag vilken växel jag ligger i, varv, hastighet, vattentemp, ja, allt typ. De kan du koda om. Så du får olika, eller koda om, men du kan ju bygga upp din egna utseende. Detta är bara ett nedladdat färdigt. Så här har jag en karta och här har jag Volvo till exempel. Det är det temat. Bland annat. Och det finns ju färdigt att ladda ner och köpa också. Här nere har vi ett vred då. Och nu är den i läge 1. Det betyder att den växlar helt. Jag behöver inte göra någonting själv. Utan den växlar ju som en vanlig typ modern BMW liksom. Det är ju en modern BMW växellåda. Sen kan jag lägga den i läge 2. Då kommer den växla hårdare, typ som ett sportläge på en ny BMW. Och sen kan jag ha läge 3. Då är det jag som växlar. Och det är typ det läget jag kör. Då växlar den ner själv, jag växlar upp. Växlar inte jag så kommer den gå till varvstoppet. Jag tänker att vi kan väl dra en liten pull nu så får ni se hur fruktansvärt snabbt det går. Det är liksom... Det går snabbt. Mata HP är ju det att du tappar ju aldrig vridet liksom, utan det bara matar ju på. Nu höll jag inte full gas heller. Ja, det går snabbt upp. Ja, alltså det är helt absurt. Och detta är, nu åker jag på lilla mappen också. Så jag kan ju lasta på 250 till på hjulen.
Men det är ganska kallt ute så jag tror att jag bara kommer spinna om jag gör det. Jag kör ju Link Fury X i den här bilen med min keypad också från Link och sen åker jag ju Turbolamic. Vi återförsäljare för Link så vi kommer köra. När vi släpper detta avsnittet så kommer det vara Black Friday och vi återförsäljare för Link så vi kommer ha deras rabatter på vår hemsida så det är bara att gå in och se om det är någonting ni eftersöker. Vi kan få hem hela Links sortiment. Och är det ingenting som ligger på hemsidan så är det bara att kontakta oss.